Tjena Bengt, min lilla favoritstammis. Hej Therese, ja måndag, ny vecka, nya möjligheter. Ja, eller ny vecka, nya misslyckanden. Skönt ändå att vi går mot ljusare tider. Varför då? Vad har du att se fram emot? Om framtiden, tänk på allt vi har framför oss. Bengt, du är 54 år frånskild och arbetslös. Framtiden ligger bakom dig. Men deppa inte, herregud, finns mycket annat än framtiden för dig att se fram emot. Jaha, som vadå? Systemet som öppnar om en timme. Kvitto.